Den stora nysningen. Och titta, Pocoyopato och Ellie bygger ett torn. De turas om och lägger på klossarna. Hej på er allihopa! Hej! Det ser ut som det ska tippa över. Ledsen för det där. Bra gjort, Pocoyo. Nu är det Patos tur. Pocoyo har lagt en och Pato har lagt en, så vems tur är det nu? Kan någon av er berätta för Pocoyo vems tur det är nu? Oj då, det var en rejäl nysning det. Vilken bra idé. Ni försöker att bygga upp tornet igen. Bra gjort, Pato. Nu är det Ellies tur. Ellie? Åh nej, jag tror att hon kommer att nysa. Jösses. Ja visst, klart ni ska försöka igen. Så där ja, nu är det Pato. Pato! Pato! Jag undrar vad Pato är. Kan du hitta honom, Pocoyo? Pato! Du hittade honom. Bra gjort! Ni försöker igen, ser jag. Nu är det din tur, Pato. Pato! Ojsan. Stackars Pato, gjorde han sig illa? Åh, Pato, det är ingen idé att du kvackar sådär argt. Men Pato, Ellie nyser inte med flit. Människor och elefanter kan inte hjälpa när de nyser. Det bara blir så ibland. Jag tror att Pocoyo vill hjälpa Ellie. Det är jättesnällt av dig, Pocoyo, för Ellie mår nog inte så bra. Kanske inte har någon lust att leka längre.
Låt mig tänka. Var borde hon vara om hon inte känner sig frisk? Kan någon av er berätta för Pocoyo vad man ska göra om man vill må bättre? Lägga sig i sängen! Ja, Ellie borde gå och lägga sig. Det är väldigt bra att vila när man är förkyld. Sådär, ja. Ellie kommer nog att bli bättre om hon sover en liten stund. Ja, nu kan ni bygga er torn utan att någon nyser om kulde. Oj då. Jag tror visst att Pato har blivit smittad av Ellies förkylning. Se upp! Nåja, hej då för den här gången. Vi ses snart igen.